Kära lyssnare på The Magic Mike och välkomna till en ny avsnitt av Fight Talk tillsammans med ingen mindre än Sebastian Valdin Martinos. Det var en av de topp 3 bästa, mest korrekta introduktionerna jag fått hittills. Så det är lite progress där. Jag kommer närmast och närmast varje avsnitt. En bokstav närmare varje gång, det är bra. Det är som med MMA, man blir lite bättre varje gång. Så. Exakt. Och du ser ut att vara ganska tränad, Mike. Du ser ut som att du har hållit igång, och det har du verkligen gjort denna helgen. Faktiskt. Det var tuff helg. Hela tuff träningskamp. Tuff match. Tuff helg. Men alhamdulillah, vi överlevt. Ja, det var ju då AFN 8 som gick av stapeln på Strawberry Fields här i Stockholm. Riktigt stor fet gala. Jag skulle säga bästa AFN-galan hittills. Åtminstone när man kollar på alla stora namnen och vilken succé det var på plats. Tydligen så var det lite problem med streamen, vilket är synd. Men förhoppningsvis kan man lära sig från det där. Men jag tror att tunar man in på detta så det är en sak man vill veta. Och det är, Mike, dina åsikter om din match mot Adijan Omirovic. Alltså, jag kan säga så här att jag blev rånad för matchen. Första runden när jag körde, jag droppade honom. Egentligen, om man går tillbaka till min match med G. Facundo, när jag blev droppad också, så avslutade de matchen direkt. Jag fick ingen räkningen. Jag fick ingen chans att ta mig upp. Utan när jag körde mot Adian, jag droppade han första runda. Första gången jag droppade han blev lite work. De fick ingen räkning heller. Efteråt jag droppade han, fick ingen räkning. Så första runda har jag vunnit. Jag hade 10, han hade 8. Andra runda så hade jag 9, han hade 10. Så för han gjorde 3 nervtagningar. Han försökte 3 nervtagningar. Han lyckades med 1. Och sen han mountade mig. Och sen gjorde han en armbar. Och sen jag kom ut från armbaren. Och sen så han hade ett andra runda. Men domare Rebin Saber heter han. Riktigt duktig domare faktiskt. Han gjorde fel första runda. Han kom in i omklädningsrum efteråt och bad om ursäkt. Han hade gjort fel. Han borde räkna på honom. Men han gjorde inte det. Så han bad han om ursäkt. Men detta fick oss det kostade oss matchen. När han gjorde fel, det kostade mig och min team hela matchen . Och det är väl lite det, alltså som du, för det första för att vara tydligt också, detta var B-klass MMA, inte A-klass, så det är några saker som skiljer sig där. I A-klass då bedömer man skada rond för rond, typ i 3 ronder. I B-klass MMA så handlar det snarare om att uppvisa teknisk kompetens i alla olika avseenden. Men blir man sänkt, då får, istället för att man fortsätter och kan ground and pounda, för att det är ingen ground and pound i B-klass, då ska man egentligen få en räkning. Och får man en räkning så förlorar man den, då blir den ronden 10-8 i de flesta fallen. Om inte blir det typ en räkning var eller typ en räkning och sen så får han till värsta submission. Såklart vissa saker kan ju påverka. Men även om jag håller med dig, du borde ha vunnit utifrån vad som hände. Tekniskt sett var det nog någorlunda korrekt poängsättning för att räkningen kom inte. Så poängdomarna på plats, om inte de får räkningen, de kan inte lägga den själva heller. De måste utgå ifrån vad som händer i matchen. Ja, det är sant. Så i det sättet, jag tycker man kan inte säga emot poängdomarna, för att egentligen de gjorde rätt utifrån allting som hände. Men jag hade väldigt synd med räkningen. Och jag uppskattar verkligen att Rebin, alltså han tog det som en man. Han gick, jag gjorde ett misstag, han erkände det som ett man. Han tog inte det som ett litet, alltså du vet, det krävs ändå någonting att erkänna att man gjorde fel. Och jag tror att det verkar som att ditt team kommer att överklaga. Ja, exakt. Det kommer de göra. All-Star också kommer överklaga för det. Vi har pratat med Mohammed Bavadavani, Momo. Han och Malik kommer överklaga på besluten. Och alla som var där i arenan, alla som kollade hemifrån,
alla tyckte att jag vann matchen liksom. Oavsett de som kunde om MMA eller inte kan om MMA. De säger att jag vann matchen. Det var inte en lätt motståndare. Det var en tuff motståndare. Han kom för bänga liksom. Ja, faktiskt. Han var tung, han slogs hårt. Han var duktig, han var bra tekniskt. Han var bra grappler. Så han var komplett fighter liksom. Men jag också var bra. Tyckte jag presterade jättebra. Jag tycker utan tvekan din bästa match hittills. Alltså både din prestation och sen matchen i helhet också. Det var väldigt dynamiskt. Alltså man fick verkligen se alla aspekter av MMA. Liksom. Nu första match mot Ralle Rals, det var det sådär typ bara stående. Hans teknik var jättekonstig. Liksom, och du var fortfarande ny i gamet. Och sen så har du liksom utvecklats lite sakta men säkert. Chifakuno-matchen tog i slut ganska snabbt. Men sen typ mot... Big Guapa. Ja, mot Big Guapa. Där fick vi se liksom en del grappling från ditt håll, en del stående. Det var lite blandat. Men nu, alltså alla jag har snackat med har sagt wow, vilken utveckling Mike har gjort. Liksom. Så det har varit väldigt intressant att se. Kände du själv också att du kunde visa upp vad du utvecklats med? Ja, faktiskt. Jag såg att jag hade bra kondition. Jag rörde mig, jag var lätt på fötterna. Jag rörde mig mycket. Jag stod inte stilla. Jag stod inte och bara ta emot slagar. Jag gick runt. Jag fick inga bra slag av honom. Liksom. Jag fick inte snygga slag av honom utan att han försökte liksom... han jobbade mycket. Han var långt också. Han var jätteduktig kille. All kärlek till honom. Han har bra framtid tycker jag. Han är jätteduktig. Han är jätteödmjuk. Hans familj också var guld. De träffade mig utanför innan matchen. Hans pappa, mamma, hans syskon. De hälsade, de pratade med mig. Så ingen bad blood då? Vad sa du? Ingen bad blood mellan er? Nej, inte överhuvudtaget. Han har inte snackat skit om mig. Han har inte ens Instagram. Så han är väldigt duktig kille, jättesnäll. Plus han hade sagt att han är stor fan av mig. Han gillar min resa. Hans pappa sa samma sak, att han gillar min resa. Så det var bara sportship match. Den här matchen var typ, jag tyckte det var bra på alla del och kanter liksom. Min walkout, hur jag stod med Malik och varma upp mig innan jag går in. Min speech efteråt, allting. Hur jag tackade Malik också inför publiken. Allting jag tyckte var 10 av 10. Ja, men verkligen. Jag tycker definitivt din bästa match hittills. Men då, det låter som en rematch nästan lite grann måste hända. Eller vad är tankarna där? För att... Rematch tycker jag inte om. Jag tycker inte jag behöver rematch mot honom. Jag har visat tillräckligt. Det räcker med att överklaga liksom. Ja, exakt. Och jag tror min nästa blir A-klass debut. Det blir min A-klass debut. Kanske i mars, något sånt. Malik är inte med på det. Han vill jag ska köra med B-klass. Men jag kommer säga till honom. För vi hade kommit överens om att gå ner till 130. Så jag vill köra A-klass. Så jag kommer gå ner till 130. Jag är nu 145. Mindre också. Ja, din resa viktmässigt, jag har ju följt den på Insta. Väldigt, väldigt imponerande. Alltså man ser det liksom i ansiktet överallt. Och liksom det känns som att du verkligen mår bra av det också. Ja, faktiskt. Du saknar inte KFC så mycket? Den här veckan i Stockholm, vi ska njuta lite, men inte KFC. Vi ska njuta lite. Ja, men jag tycker att MMA har förändrat mitt liv mycket bra. Den har bytt min diabetes. Den har fått bort den. Den har hjälpt mig jättemycket. Jag ser mer fräschare ut. Mer hälsosam, förutom min arm efter armbaren. Den är helt just det, vi måste snacka om den armbaren. Alltså helt ärligt, jag trodde det var över där. Men du motbevisade mig. Vet du, jag svar på min mamma. Tills nu jag inte vet själv hur kom jag ut från den armbaren. Du vet, när man gör armbar och sen man lägger 2 ben, det är slut alltså. Du kan inte göra så mycket. Det brukar vara det. Exakt, du kan inte göra så mycket. Han väger mycket också, han vägde 120. Så stänga på min
arm 120. Yani jag skulle lyfta han och min vikt samtidigt. Fattar du? Yep. Det är mycket liksom. Men jag fick Guds styrka. Jag hade Malik spirit också. Malik brukar inte ge upp mycket snabbt. Så jag hade honom också in där i buren. Och sen jag välte mig och jag kom ut med armen. Sen min arm nu, den är helt fucked alltså. Men kände du armen i resten av matchen också? Eller? Nej, inget. Okej, adrenalinet. Jag kände ingenting under matchen. Utan dagen efter, det var helvete. Det var helvete allihopa. Hoppas inte någon av er går igenom samma smärta som jag fick dagen efter. Det var kaos. Det är inte kul att fastna i en sån armbar. Alltså jag går själv i rehab just nu för min axel och det är inte särskilt kul. Men vad tyckte du om resten av galan? Det var ju liksom typ många stora matcher. Vi hade Samuel Bark, vi hade Machete, vi hade Liam Pitts som gjorde proffsdebut. Det var väldigt mycket som hände. Tyvärr vi fick se Zvonimir Kral lägga handskarna i buren och ja, han blev tyvärr knockad då i första ronden. Jag var inte stor fan av... Jag gillade inte Svani Kralli i början. Jag tyckte han var dryg och kaxig. Men i den helgen i Stockholm när jag träffade honom så var han jätteudmyg, jättefin kille. Han och hans coacher hela tiden, de var snälla. Han var duktig. Vi sa och bytte några ord. Vi pratade och så. Han var väldigt trevlig liksom. Snäll. Och sen jag fick lite tårar faktiskt när han la ner med handskarna i hyllan. Jag tycker han är duktig. MMA Sverige behöver mer av såna som honom. Han är duktig, han är underhållning. Han är inte liksom... Han är väldigt, väldigt bra liksom. Ja, men alltså, han har vunnit liksom SM i boxning. Han har, jag tror, brunt bälte i BI. Ja, han har kört thai-boxning. Han har liksom gjort nästan allt man kan kampsportsmässigt. Jag såg en match till honom på MTFL om det var 8 eller i Göteborg. När jag uppträdde 8. Ja, han var duktig faktiskt. Men shit happens liksom. De bästa blir träffade liksom. MMA, allting händer i en bur. Men man vet aldrig vad förväntade dig där inne. Oavsett hur duktig du är, du kan bli träffad och det kan vara så snabbt som möjligt. Plus de körde heavyweight. Och heavyweight, det är bara en smäll räcker. Ja men verkligen. Men shoutout till Svoni Kral, Karate Sensation. Broder, riktigt bra resa du har gjort. Du är jävligt inspiration till många ungdomar som vill börja med MMA och så vidare. Du har gjort mycket. Du har kört boxning, du har kört thai-boxning, du har kört BI och nu MMA. Så du är väldigt, väldigt grym fighter. Liksom, du är total fighter. Liksom, du är all around. Om man ska säga så här. Så lycka till. Och hoppas du hittar någonting som gynnar dig i framtiden. Ja men absolut. Man kan inte säga någonting mer än kärlek och respekt till Svonne. Om det nu är liksom en gång för alla, vill han kanske gå en sista match i Muay Thai for Life? Ja, jag vet inte, vi får se. Men oavsett, vi är alla glada för att ha följt Zvonimir Krals karriär. Vad tyckte du om resten av galan? Hur mycket av det kunde du se efteråt? Jag blev inte imponerad av Samuel Bark om jag ska vara ärlig. Jag gillar Samuel som fan och så. Jag gillar, du vet, jag kollade mycket Samuel-matcher och så. I början visste inte vem Samuel var. Men när jag visste vem han var och så, när han kom och besökte våra klubb i Malmö, efteråt jag kollade upp hans matcher och sen jag såg hur krigare han är. Som person, liksom, han är väldigt bra krigare. Han är jätteduktig. Liksom, han har kört med grapplar som inte kunde hålla han på marken. Men ändå kunde han... Liksom, det är svårt att få ner honom. Och när du får ner honom, det är svårt att hålla honom på marken. Han reser sig alltid upp snabbt. Han är jätteduktig. Han är en riktig krigare. Men hans match i helgen tyckte jag det var en sån... Jag tror det var jättedåligt faktiskt. För han körde mot en kille som inte ens hälften duktig av dem han har mött tidigare på MMA. Liksom. Så du tycker att han borde varit lite mer dominant? Liksom? Nej, alltså först och främst han kille han mött, det var en clown.
Det var ingen MMA-fighter. Det var en kille som vill liksom... Han vill komma till Sverige. Han är Ricardo. Han är riktigt trevlig kille. Jättesnäll. Han hälsar på alla. Han är rolig. Man skojar med honom. Till och med om inte du förstår portugisiska. Han är väldigt snäll. Men han är ingen fighter liksom, jag tror. Han är jättedålig. Han har 6-7. 6-6. Nu det blev 7-6. 6-7, ja. Så 6 vinster och 7 förluster. Han är väldigt dålig. Förra gala så blev han knockad av Mark Vollegdin. Och nu de hämtar han till Samuel. Det är exakt som han Wolf som körde mot Ola Jakobsson. Han där serben. Han också. Dragan, Det är såna pajaser de hämtar för bigga fighter. Och jag tycker de är jag tycker inte... Jag behövde se Samuel mot Bison-Gur. Den där har jag betalat allt jag kan för att se de två kriga mot varandra. Och sen vi får se vem som vinner. Det är klart jag hade lägget alla pengarna på Samuel. Men ändå, det här var en bra match att se. Hänger du med? Det är en av de bästa matcherna man kan göra i svensk MMA. Och det hade varit kul att se en rematch. Och nu vi ser att Bison-Gur, han går in på nätet och trashtalkar lite Samuel för att få in honom i buren. Och det är helt rätt. Det är så man ska göra. Om du vill ha någon, trashtalka. För Sverige, de är för tråkiga. Fighter är för tråkiga tycker jag. Jättetråkiga. De sitter och kärlek till min motståndare. Han är... Hoppas han vinner. Eller hoppas så. Mamma knullar, vad gör du för något? Du ska inte kramas med honom. Du ska in och han försöker skada dig och du ska försöka skada honom. Så varför håller ni på med? Ser ni inte vad som händer i världen? MMA-världen. Risk. Har du sett de här riskpromotionerna? De slår sönder varandra i presskonferenser. Så långt behöver vi inte gå. Men, lite trash talk, jag håller med. Det funkar bra för att sälja matchen. Liksom. Och, förlåt för övrigt, men allihopa, ni som vill se matchen mellan Samuel Bark och Bison-Gur, alltså, det här matchen, jag tror hela Sverige vill se den. Ja. För Samuel knockade Bison-Gur med flying knee. Det var Wolf, eller? Ja, Wolf 3. Wolf 3. Och nu Bison-Gur fick lite bollar. Och han vill komma tillbaka och ge vad heter han? Och liksom ge tillbaka till Samuel. Så vi får se med Samuel. Men jag tror inte Samuel kommer tacka emot matchen. Jag tror inte han kommer tacka. Varför inte? För han tror han är nära UFC nu. Så jag tror inte han kommer tacka matchen. Eller... Alltså, är inte Bison-Gur en av All-Star-grabbarna? Alltså han kör... Numera bor han faktiskt i Malmö och han kör på House of Samurai i Lund med Gurram. Men han har varit på All-Stars. Han kör fortfarande training camps där, men jag vet inte, han är nog inte fast. Liksom typ, så han är med skåning? Ja, typ. Han börjar prata mer om jag skånska i alla fall. Okay. Då shoutout till han om han är från Skåne. Men jag hade velat se den här matchen, faktiskt. Men tänk, det var båda tvås pro-debut. Liksom, man hade inte sett så mycket av någon av dem i MMA och båda två utvecklas otroligt mycket. Låt oss inte glömma att Bison Makaev, han är obesegrad sedan den matchen. Han har bara imponerat, tycker faktiskt, jag. Alltså, matchen mot Erik Wallgren när han gav Erik en body shot, en kick shot och efter det så ground and poundade honom. Och sen matchen mot han finländare. Ja, Valtteri Hakkinen. Ja, och vann han över honom. Bröt hans käke. Han bröt finnens käke. Ja, exakt. Så killen Bison-Gur, han håller på går in som en raket genom folk. Så Samuel, ta emot matchen. Låt oss se en underhållning match mellan en riktig striker och en grapplar. Så vi får se vem har mer bollar, grabbar. Ta mina pengar, jag är down för den matchen, utan tvekan. Jag med. Sen vi hade Liam Pitts också, som gjorde proffsdebut. Vi kan lägga Liam Pitts till sist, för vi har mycket att säga om honom. Vi går till nästa match som jag vill prata om. Det var Alshotto mot Ringvall. Fan vad Alshotto är duktig alltså. Alshotto han är jag tycker han är John Jones liksom. Han är all around. Killen är som en fucking raket alltså. Han går in. Du vet, jag märkte en grej av honom.
Första av en andra semifinal av welterweight. Var det welterweight? Nej, fjädervikt. Fjärdevikt turnér. När han skulle möta George Joseph. Jag var där i presskonferens och i matchen. Så sa George så här. När jag kör med folk som är brottare, så fort jag träffar dem så blir de en brottare medalist. Liksom de direkt börjar köra på nedtagning och sånt. Så sa Al-Shotto till honom, okej, men vet du vad? Jag kommer köra med det stående. Jag kommer inte ens använda min brottning. Och då körde han med George stående. Han avslutade han stående. Samma sak nu han gjorde med Ringvall. Han kom och körde med honom stående. Vi såg inga brottning, inga närtagningar. Bam, bam, han kom in, bam, bam, bam. Han fick Ringvall och såg ut att vara amatördebut eller B-klass. Alltså det är galet, för Anton Ringvall är en av de bästa amatörerna vi har i Sverige. I Europa. Ja, alltså, I Europa. Han är fantastisk. I fjärdevikt, han är jätteduktig. Men han fick så gott som ingenting. Och det här visar att Al-Shotto på en annan nivå liksom. Han är på en annan nivå. Det är riktigt duktig kille. Mycket potential. Snabb som fan. Impulsiv. Jätteduktig. Jag tror inte någon gett honom den här liksom, vad säger man? Som test liksom. Ja, exakt. Ja, jag håller med. Det är svårt att komma på. Alltså, jag tänker typ Baja Damarkani kanske hade varit ett bra test. Men... Nej, jag tror inte det. För Baja Damarkani har kört mot han andra, vad heter han, som är han som kör på All-Star. De körde på av en sjö, tror jag. Han också... Tokirov. Tokirov vann över Baja Damarkani. Men det var jämnt, och jag tycker inte att Baja, alltså, inte för att göra ursäkter, men Baja var inte 100% i den matchen. Kanske det. Jag tycker att alltså det finns säkert andra också som skulle, men alltså jag vill se han testad. Jag är väldigt nyfiken på att se vem som kan utmana El Shodanvaro, för att just nu ser det inte ut som att någon kan göra det, och om man ska gå pro direkt eller stanna kvar i A-klass lite längre, jag är inte riktigt säker. Men han är 4-0 bara. Ja. Så egentligen att ha kvar en i A-klass lite längre hade inte varit fel. Man behöver inte stressa med pro-karriären. Men jag vill bara se han fightas igen så snart som möjligt. För alltså, han ser ut att vara ett riktigt problem för folk. Ja, det är han. Han är väldigt... jag tror han är bra både på marken och stående. Och det är svårt. Liksom nu fighter i den här viktklassen, antingen är de grapplar eller de stående. Liksom, har du någon gång sett George Joseph gå ner på marken med folk? Om inte man försöker ta ner honom. Han är bekväm stående. Och har du liksom Ringvall, jag tycker han är mer bekväm på marken. Eller på marken är han mer bekväm. Alltså jag skulle väl personligen säga att jag tycker hans största styrka är hans brottning. Exakt. Så det här visar bara att Al-Shotto är en annan nivå. Mycket bra. Hatten av till dig Al-Shotto. Du har jättebra framtid. Det är bara att köra på och vidare och supporta. Absolut. Men vilka match hade du velat se han med? Är amatör eller är proffs? Så jag tänker han kommer förmodligen stanna i fjärdevikt även om han går pro. Varför han är inte jätteliten. Svårt att säga. Jag får klura på det lite grann. Det finns, alltså egentligen stilmässigt, de kommer inte mötas för de är lagkamrater. Men jag hade varit intresserad av att se hur det stilmässigt hade passat han mot Liam Pitts. Men ja, de tränar tillsammans, de är homies, så det kommer inte hända. Men alltså, jag vet inte, det finns ett par intressanta fighters där ute. Jag tror att en 100% Baja Damarkani skulle kunna utmana lite grann. Vi får se. Kanske Elias Kessier. Han har ganska bra brottning. Ja, men Elias Kessier, han har förlorat mot Ringvall. Ja, men styles make fights. Det är inte alltid MMA-matte som går ihop. Det är sant. liksom. Nej, där har du rätt.
Okej, vi går till welterweight. Alexander Håkansson mot Emil Omic, vilken match. Faktiskt. Riktigt bra från båda fighters. Och det som var intressant med detta också, det var att det var nästan liknande som Omic mot, eller som Ringvall mot El Shotto, att det är en väldigt etablerad kille som har liksom vunnit SM och liksom varit med länge. Man vet i princip hur bra han är. Men man visste inte riktigt hur bra Emil Omic var. Vi visste att han är liksom väldigt bra, men är han på den nivån? Ja, det är han. Det är faktiskt, det är grym. Men Alexander Håkansson, han är väldigt duktig. Han har vunnit över jätteduktiga killar. Men liksom att han får sin första förlust av Omic. Han har förlorat domslut innan. Men han har faktiskt bara förlorat mot Sebastian Palacio Gomez som är en teammate av Emil Omic. Så båda, nu har han traumatiserad av båda kamraterna. Jag tror inte han är jättestort fan av Örebro Fight Gym just nu. Nej, jag tror inte det. Nej, men han är, han är väldigt duktig, Alexander Håkansson. Jag tycker han är duktig. Hans lilla bror när han brottade ner Muhammad Eskirkanov. Det var min första AFN. Det var AFN 2. Jag var där och kollade. Alltså jag tyckte jag visste inte om MMA-regler och sånt. Så jag trodde, för jag hörde att Muhammad, Eskirkanov. Ja, han är risk och såna. De är jättefarliga med brottning. Men killen åt upp honom. Han såg ut som en fucking ballettspelare som har kommit in i MMA. Fattar du vad jag menar? Så det visade bara att de är duktiga. Han är jätteduktig. För duktig kille. Han är väldigt duktig. Han är krigare också. Han ger aldrig upp. Det är bra. Men Omic gjorde jättebra match, tycker jag. Och vet du vad det sjuka är? Omic har bara tränat MMA i 2 år. Är inte det fucking galet? Alltså tänk hur bra han kommer vara när han är 5 år in i sin karriär. Jag tror vi har en framtida stjärna i Emil Omic. Alltså än så länge. Alltså jag ser vissa saker som jag skulle typ vara nyfiken på att se mer av. Eller så här, typ jag undrar hur detta funkar. Men just nu jag ser typ inga tydliga svagheter hos honom. Liksom, han är verkligen vass överallt. Och samma sak där. Skulle han gå pro nu, han kan säkert göra jättebra av sig. Men man behöver inte stressa. Han är fortfarande ung. Han kan gärna gå liksom en 3-4 A-klassmatcher till. Kanske mer till och med innan han är redo. För Håkansson, jag tror snarare han kommer gå till pro före. Han har ändå gjort väldigt mycket. Liksom, det gick inte hela vägen nu med turneringen. Men han har mött nästan allt och alla i A-klass. Så kanske lika bra att gå pro. Och jag vet att det finns många organisationer som skulle vilja ha honom. Liksom. Det är sant faktiskt. Sen matchen mellan... Machete eller? Ja, Machete-matchen. Men Machete kan vi låta det till sist. Jag trodde vi skulle spara Liam Pitts till sist. Nej, men alla All-Star top fighter, vi låter dem till sist. Okay. Vi går till... en sekund bara. Den här matchen har Valentino Dima versus Oliver Falkström. Ja, vi intervjuade honom inför sin MMA-debut och det blev TKO andra ronden förlust för Demina mot Oliver Falkström. Vad tyckte du om matchen? Jag tyckte det var skräp. Jag tyckte det var skitskräp. Utan att jag tycker att Valentino har mycket att erbjuda. Men han visade att han hade inget hjärta. Då åt han lilla killen honom. Fattar du? Han Oliver. Jag tror om Valentino hade kört den här andra rundan bara liksom bytte tunga och kört, han hade vunnit. Men han visade inget hjärta. Så fick han andra killen luft och gått emot och liksom varit aggressiv. För han Oliver, han är inte aggressiv. Han är inte så liksom, att man ska vara rädd för han i byrån. Han slår inte hårt, ingenting. Valentino fick eye-poke, tror jag. Ja, det såg så ut. Eller, ja, det var det han verkade själv stikulera i alla fall. Han fick eye-poke och sen
Sen han gav upp, liksom, han sa vänta, sen killen attackerade han. Det är det, du som fighter kan inte pausa matchen. Nej, Du måste låta domaren göra det. Precis. Ja. Du kan inte pausa en fight. Plus jag tror det är mycket, det har med erfarenhet att göra. Plus när du ser din egna blod, du blir mer rädd. Och du blir mycket, liksom, ditt hjärta slår också jättehårt. Du tror att du kommer dö. Och så det är mycket såna grejer som får en att tvivla på sig själv. Bara, shit, fixar jag detta? Alltså det är en sak att träna det, förbereda sig för det. Men när man väl är inne i buren och den är låst och du vet att den killen vill göra allt han kan för att knocka mig. Och sen du börjar känna de slagen. Det är hemskt. Det är hemskt. Ja, alltså det är verkligen sjukt för de som inte upplevt det. Men jag säger en sak till er allihopa. Jag svarar på mamma. Om du är en man och du slåss med en annan man i en bur, fucking bara slåss. Men du inte kan slåss, bara fucking överleva. Vad fan ska du ge upp för? Varför ska du ge upp för? Det är inte så att han du kör mot har 5 händer eller 4 ben eller han är fucking har Klanchnikov med sig. Det är en människa som dig. Han blöder samma som du blöder. Han skriker samma som du skriker. Om han slår dig hårt, slår du dubbelt så hårt. Fattar du? Det är helt sjukt alltså. Valentino, jag vill bara säga till dig, jag diggar dig. Du är en väldigt fin människa. Vi har bra relation nu. Men jag vill att du ska träna hårt. Liksom ta det här jätteseriöst. Och sen komma tillbaka och ta en rematch mot killen igen. Kör mot honom. Han ska du köra mot, ingen annan. Du ska köra mot honom. Och jag vet att du kan avsluta han om du vill det. Bara ta bort dina känslor. Så fort du kommer in i buren, ta väck dina känslor, lägg dem utanför buren och gå in, slåss utan hjärta. När du är klar, gå tillbaka och ta känslor och lägg tillbaka dem. Det är så varje person ska göra i buren. Du ska inte vara rädd för någon. Ingen ska du vara rädd för. För ingen kommer in med en kniv, ingen kommer in med Klanchnikov, ingen kommer in med fucking, jag vet inte vad. De kommer in och slåss med händerna, bara händer och ben. Bara gå in där och gör samma sak. Men alltså, på många sätt så kan den första matchen vara den tuffaste matchen också. För att det är första gången man upplever det, adrenalinruset och allt det där. Alltså, det kan jag förstå också. Ja, så kanske nu liksom är den första matchen överstökad på något sätt, så kommer det vara lättare nästa gång. Ja, det sen också. Liksom Valentino, han har tränat med väldigt bra tränare som Elik Vorolén. Han har tränat Stockholm Kampsport. Han hade liksom bra träningskamrar, bland annat Alex Jakob. Jättemånga där inne på Stockholm Kampsport. Så han har inte lallat liksom. Han har varit på en riktig träningskamp och tränat och kört och så vidare. Men jag tror det sparring på en klubb, det är en sak. Och att komma in i byrån och slåss framför tusentals människor, det är en annan sak. Definitivt. Det folk inte kopplar. Alla kändisar som kommer fucking tror att de kommer komma in och slåss MMA, lyssna på mig, era mamma-knullare. Det här är inget läge alltså. Att du kommer träna. Du kommer vara dagar utan att du går ut med dina era vänner eller nära och kära för att träna och kondition och så. Men så fort du kommer in i byrån, fuck. Det är en annan känsla. Du blir spänd. Du glömmer 50% av det du har lärt dig. Det är jättemycket grejer. Du lyssnar inte på dina coacher på grund av din ansikte hela du blir stängt så här. I träningskamp, du är uppe, du är avslappnad. Men så fort du kommer in i byrån, du blir så. Och det är jättefå som har den här, att de är avslappnade och så. Det tar tid, som du sa innan. Det är erfarenhet som bygger upp det. Så. Och det var kanske lite av ett liknande tema med en annan herre som intervjuade Johannes Leonidas. Han där är maskhara, säger jag. Han där är fucking skräp. Han kom in och slåss för kung fostraland. Ja, och han andra han mötte också. Du vet, de var spännande. De slogs som det var en fucking barfight. Min första fight i Sverige, jag slogs bättre än så. Min första fight mot Ralle, jag var mer teknisk än dem. Och de slog. Allihopa snälla,
lägg videorna snälla, lägg videorna. Alltså de slog som de var fulla, eller de slår för en schacktram. Det är helt sjukt alltså. Och såg du Leonidas hajspark i början? Yeah. Och sen ramlar han från, och sen han andra kollar på han och han går tillbaka. Alltså det är helt sjukt. Du vet, Leonidas ramlar så, sen hans motståndare han går tillbaka. Och Leonidas reser sig upp och går till sina... Och matchen pågår alltså. Tiden går. Och till sist han ger upp för liksom... Han kunde inte andas och sånt. Det är helt sjukt alltså. De här som får att jag, Alex, som är bra liksom, som kör MMA nu, ser ut att vara fortfarande influencer. Till och med om vi kan slåss. Till och med om vi gör bara MMA. Fattar du? Vi kommer alltid kallas för influencer. Det är på grund av sådana som Leonidas. Och det är helt sjukt alltså. Jag vill bara säga, Leonidas, du är grym kille, jag gillar dig. Du är fin kille, men man måste säga sanningen. Ni gjorde kaos alltså. Det här var kaos liksom. Och grejen är, han tränade på All-Star, men han gick inte på alla sina träning. Alla klagar att han kommer inte på träningar. Alltså. Han bara tränade i gym och sånt. Det är därför din kondition var bajs, brorsan. Så det här var sjukt alltså. Men ja, hoppas du tränar, fixar grejen. Han visade inget judo, varför var judo då? Inget judokast såg vi. Jag väntade på ett höftkast, om jag ska vara ärlig. Jag väntade på alltså, att de skulle krocka ihop och så skulle han slänga... Jo, de gjorde mycket. Alltså det finns massa men jag menar att jag trodde att det skulle komma när de liksom sådär krockade ihop. Men jag tror att judokast hade hjälpt honom lite grann. Ja, men det är fucked up. Båda var amatör, men de var inte amatör, de var fucking skräp. Men Don vann matchen. Bra för honom. Han slog inte mycket slagar, utan han fick massa slagar. Men hans kondition var lite bättre än Leonidas. Han tog emot slagar som en champ. Han var som en boxningssäck. Han fick för massa slagar, men han överlevde. Och sen Leonidas, han backade för han hade innan han kommer in i buren. Right, sen vi hade Jabba Murtazaliev mot Artem Turchniak. Det tog slut ganska snabbt. Ja, med dark choke gjorde Jabba. Han har en jättebra dark choke. Jag minns när han submittade dansken Oskar Lang med en dark choke också. Så det är kanske hans bästa submission. Alltså, så fort han hamnar i den positionen, jag bara okej, Jabba kommer ta det nu. Ja, han gjorde... Han var i omklädningsrum och varmade upp med... Vad heter han? Han varmade upp med... Vad skulle jag säga? Han varmade upp med Bilal Tepsai. Han gjorde det mycket på honom. Så jag visste att det var det han ville avsluta med. Men det var vanligt. Det var inte wow. Jag skulle vilja säga mot en bättre motståndare. Jag tyckte vilken viktklass kör han för? Fjärdevikt. Fjärdevikt. Så tänk dig han kör mot Damarkani. Jag är down för den, absolut. Eller? Det är en fet match. Det är en fet match att se. Men jag tror inte All-Star kommer godkänna sådana matcher. Yes. Nej, jag tror inte det. För de vill ha en bra kille. Och det är liksom... Jag tror Damarkani också tränar ibland till All-Star, eller? De har bra kontakt han är med Gbg Mac egentligen, men han har nog kört på All-Stars en del. Ja. Sen nästa är... Elmir Abbasov mot Nodar Fatian. Elmir The War Child. Han är duktig, jag gillar han faktiskt. Han är grym, han är roligt också. Jag visste inte hur populär han var liksom i Stockholm och på All-Stars. Men det är många som diggar honom. Ja, faktiskt, han är grym, han är en rolig kille. Han är snäll. Men ja, Elmir, han fick ner sin motståndare i första ronden och... Ground and pound. Ja, jag kan... Alltså, med Elmirs bygd, alltså när han väl har en bra position på marken, jag tror det är väldigt svårt att komma ut. Plus han är brottare, va? Ja, så han har den här brottarstyrkan, hans ground and pound sitter väldigt, väldigt fint varje gång. Liksom, när det hamnade på marken, jag bara, okej, det avslutet kommer komma. Ja, han är riktigt duktig. Och sen den första matchen var Moab Azizi mot Jakob Wahlgren. Fullt stående striking-match. Jag hörde att Wahlgren skadade sig.
i matchen efteråt. Han skadade sig knäna tror jag. För de var de första så han skadade sig, hörde jag. Men jag såg inte matchen, jag var inte så intresserad av matchen faktiskt. Alltså Moab såg bra ut på fötterna. Han satte högt tempo, hög press från start och pushade Wahlgren riktigt mycket. Alltså Wahlgren, han känns lite grann som en momentumfighter, att han måste hitta sin rytm, och vad Azizi gjorde var att han tog den rytmen ifrån honom och liksom fick honom att dansa efter hans taktpinne. Så alltså 2 raka vinster nu för Moab Azizi. Han gör bra grejer. Yes, vi går till Liam Peach, the 14th son. Eller vad säger the 14th son. Fortunate son. Exakt. Jag tycker Liam Peach är väldigt duktig. Han är ibland underskattad, folk underskattar honom, men han går in och avslutar alltid. Jag tror alla hans matcher har varit på avslut. Förutom Mahmadi så var det med Tufa Hamadi. Hans första match också mot Noah Hedenberg, den gick också till domslut. Men annars, han har nog avslutat de flesta. Och jag fattar inte hur man kan inte ta honom på allvar som en fighter eller underskatta honom när allt han har visat nu. Alltså typ de 2 finnarna som han slog, Rasmus Vaukinen och Tufan Hamadi, det är typ 2 av de bästa amatörerna i Finland. Ja, exakt. Så han är väldigt duktig, han är grym. Han är ung fortfarande. Så jag tror det är bara på grund av hans mamma eller hans familj, därför folk inte tar han seriöst. Men nu i fightvärlden tar folk han seriöst som fan. Oh ja, alltså det, om inte man är någon sådär casual som inte fattar eller inte har sett hans fighting och de bara ser ett namn, okej, sure, de har ju inte kunskapen, men alla vi i fightingvärlden, alla tar han på allvar nu. Liksom. Det finns inga frågetecken kvar i hans skills. Liksom. Men jag tyckte en grej. Jag tyckte hans pröddebut var inte så wow. Han killar han mötte, jag tror han var 45 år. Han var gammal. Jag tror inte. Hans motståndare, han var liksom en gammal motståndare. Han var inte så duktig. De ser att han är 14-1 som amatör och sen 1-0 som proffs. Ja. Men kom igen, jag tror de länder killen kört på, de är inte lika duktiga som Sverige. Så han motståndare var inte så liksom wow. Men man kan inte också bedöma direkt utan att man måste se mer av Liam Peach i proffsscenen. Alltså, och jag tror han kommer motbevisa oss fel faktiskt. Han killen, han är duktig. Jag tror hans mamma har gjort voodoo till honom. Han är duktig. Ja, men jag tycker också det att han hade nog kunnat få avslutet lite tidigare. Men det var inte som att han gjorde någonting dåligt. Alltså det var bara att man tänkte typ, man kanske trodde att han skulle vara lite mer explosiv på marken. Liksom. Precis. Men han är vad heter den? Jag tycker han är väldigt så, han gillar att köra på sin egen takt. Han går inte efter sina fighters takt. Liksom alla fighter han har mött, de har försökt komma aggressivt, men han håller sig lugn som fan. Och sen tar han dem till det djupaste vattnet och stripar dem eller ground and poundar dem. Så jag märker först med Rasmus. Rasmus kom in aggressiv. Sen tog han Rasmus ner, klättrade på hans rygg, ströpt honom. Till och med matchen med Sandban, Forsberg, eller vad han heter. Andreas Forsberg. Forsberg. Samma sak, kom in aggressivt, ströpt honom. Tufa Ahmedi försökte också. Bam. Till sist han avslutade med domslut. Han hade ett jättebra kontroll. Han var dominerade hela matchen i stort sett. Precis. Och nu samma sak med han killen kom in aggressiv. Han var medveten att Liam gillar att ta ner och klättra till ryggen och ta liksom rear naked choke. Så han var jättedefensiv. Han var mycket bra defensiv killen. Han fick inte Liam och tar hans nacke på överhuvudtaget. Yeah. Så Liam sa okej, men fuck it, du vill inte ge mig din nacke, okej, låt mig ground och pounda där. Bam, avslutade matchen.
Det är väl kanske det enda jag skulle säga, att jag ville se hans ground pound lite tidigare. Ja, så jag tror att det hade öppnat upp de grappling-positionerna. Ja, men alltså det är ju lättare sagt än gjort när man väl är i det. Alltså typ, han ser ju saker från en vinkel som ingen av oss andra ser. Liksom, han såg säkert, vänta, jag vet att jag kan få den. Så, och i slutändan så fick han det. Så jag menar, ja, jätteimponerande, alltså Liam Pitts karriär. Och jag är väldigt hypad för att se han fortsätta framåt. Och vi önskar dig Liam William Pitts. Vi önskar dig en jättebra framtid genom proffsscenen. Jag tror 100% du kommer vara den nästa Alexander Gustafsson. Du är grym kille. Ingen tror på dig, men jag och Valdir Martinez tror på dig. Absolut. Ja. Och sen vilken match? Mark Vologdin, ja. Men jag tycker Mark, alltså, jag tycker han är väldigt grov, alltså, han är duktig som fan. Han kör över alla hans motståndare. Han är en liten beast alltså. Hämta till han Elio Topori allihopa. Jag svär, han killen kör över alla. Han påminner mig om typ en pitbull. Du vet, ja, bred, muskulös och explosiv. Ja, du vet, han är kort men explosiv som fan alltså. Han är väldigt duktig alltså. Där kan man ge honom. Alltså, det var väl det. Jag skulle vilja se han också så här, testad lite mer. Jag tyckte den här killen han mötte nu kändes inte som att han riktigt var med i matchen så mycket. Han var typ bara defensiv, han kunde inte göra så mycket. Och visst, det talar jag för hur bra fighter Mark Vologdin är. Men nu, alltså, vi vet hur bra han är. Jag vill se honom mot lite ordentligt motstånd. Jag skulle verkligen vilja se honom testas. Som? Alltså jag tror bäst blir att kolla utanför Sverige just nu. Nej, inne i Sverige. Jag tror han mot Johnny Tuma. De är inte samma viktklass. Jo. Nej, Johnny Tuma är flygvikt och Vologdin är bantamvikt. Och jag tror inte Vologdin klarar flygvikt för han är bred. Alltså Ja, faktiskt, det är han. Men vilka vikt kör han för? Och ses som Alexander Löv. Ja. Där har vi någon som kommer testa honom. Ja. Någon som inte bara accepterar att gå bakåt. Nej. Alexander Löv är tuff som fan. Ja, han går framåt hela tiden. Han tar emot slagare, han har bra käke. Hallere? Tobias Hallere. Fast han är fjärdervikt. Han fjärdervikt. Ja, och han klarar inte bantamvikt. Jag vet att Löv har pendlat lite mellan featherweight och bantamweight. Men de möter varandra. Löv och Tobias Hallere. Nej, har de inte mött varandra? Nej. Du tänker på Samuel Barco, Harila? Ja, och sen Samuel Barco har också mött Löv. Så det är en liten sådär triangel. Vem hade han mött? Det är några i Sverige. Lightweight kör han, va? Bantamweight. Bantamweight, det, vad heter han? Ali Jesbek. Jag gillar den. Jag gillar verkligen den matchen. Ali Jesbek, ja då. Ali Jesbek, han har den här Malmö-attituden. Lite Malmö mot Stockholm. Exakt. Och vad heter Ali Talib kan inte. För Ali Talib kör för PFL. Vem? Det är många, det finns många, men det kommer inte mitt huvud nu alltså. Det är det som är grejen. Det är många i banten nu. Och sen jag kommer på andra liksom... Hamid Tawana. Jag tror Hamid Tawana, han är 2-2. Han skulle behöva lite fler matcher för att komma upp. Men Hamid hade inte backat. Han kör inte längre. Han har lagt ner med MMA. Det här är en exklusiv nyhet. Ja, det är en exklusiv nyhet från Magic Mike. Han har lagt ner med karriären. Varför då? Han kör inte längre hos Malik. Men han la ner, han vill inte köra för någon annan. Han la ner med karriären. Det var synd. Väldigt spännande fighter. Jag har alltid gillat hans fighting-stil. Alltid kommit bra överens med honom. Alltså det var dumt att han uttalade sig på det sättet mot domaren Madeleine. Liksom det är synd. Men vi två hade åkt på den, jag och honom med Magdalene. Det är därför han ville säga det. Men ibland vissa domare gör fel. Men vi är alla människor liksom. Om man gör fel, det är ingen fara. Det är inte så att livet går bort. Det är för honom, det är fakt för han är proffs. Det räknas. Men jag är amatör, det spelar ingen roll liksom. Det är bara erfarenhet. Men han borde liksom ta det på en annan sätt.
istället av det hur han uttalat sig. Ja, så det är fakt. Men Mark är jätteduktig. Thomas Grönvall, en finne som de var faktiskt bokade att mötas en gång, Mark Vologdin och Thomas Grönvall. De skulle mötas på en FCR-gala, jag tror det var 17 eller någonting sånt. Både i Finland också. Yeah. Både från Finland. Exakt, så det hade varit en bra intressant match. För Grönvall är stenhård och han är bra brottare. Han hade nog dragit liksom Vologdin till lite djupare vatten in i de senare ronderna. Det har också varit intressant att se. Ja. Och sen så är det Machete, va? Exakt. Machete. Sachi Kambari. Ja då. Sachi, han är väldigt... Liksom, han är unik på något sätt. Han är väldigt unik på något sätt. Liksom. Han är aggressiv som fan. Ja. Det är svårt att hitta en mer aggressiv fighter än honom. Ja, han tar allting personligt. Jag tror inte han fightar för sport. Jag tror han tar allting personligt. Han är väldigt liksom in i fighten. Jag tror om du tar bort fighting från han tar självmord. Jesus. Ja, alltså jag tror han behöver fighting. Han är bevis på alltså att vissa behöver kunna slåss liksom i kontrollerade form. Jag tror inte han kan göra något annat än bara fighta. Ja. Sen jag tycker han ska hålla det till själva fighten. Jag gillade inte riktigt den knuffen där på invägningarna för att alltså tänk, hans motståndare ramlade av scenen. Tänk om han hade typ skadat nyckelbenet eller någonting och matchen är inställd. Bro, du har gått miste alltså all den träningen för ingenting liksom. Exakt. Och plus det gör att han måste kunna ha gränser när det kommer till trash talk. Han går all in. Han har inga gränser. Han är filterlös. Han är aggressiv. Det går inte att göra face-off med han. Han måste... Har du sett hans första tisk? Han svarta tiskan som körde mot honom. Ja. Han puttade han också som fan. Killen skulle kanske knäcka ryggen eller sånt. Så han är väldigt... Alltså, ja, jag tycker det krävs extra säkerhet när det är en machete stare down för... Precis. Och det är inte bra liksom. Alltså, tänk vilken huvudvärk det gav Momo liksom. Och ingen vill det. Ja, exakt. Det är huvudvärk för organisation, det är huvudvärk för alla, det är huvudvärk för dina tränare. Ja, liksom, jag tycker att du ska bara liksom hålla dig. Du kan vara aggressiv hur mycket du vill, du kan trashtalka, men håll det i gränsen. Gå inte över gränser. Var lite så sportman. Till och med efter fighten, hälsa på dina motståndare. Liksom, säg till dem att jag var i moden. Jag tyckte att jag var Khamzat Chimaev för en sekund. Det är ingen fara liksom. Det är inget problemat. Du är grym. Du kommer komma långt. Men håll allting under kontroll. Yeah. Vilken match vill jag se för Machete? Tänk dig. Samuel Bark? Nej. Jag vill se han mot Bassi Adesina. En rematch där hade varit riktigt fett att se. Faktiskt. De möttes ju för länge sedan. Och då var det Vassi som vann på TKO i andra ronden. Men alltså Machete har ju blivit en helt annan fighter sedan dess. Men de verkar vara homies nu liksom. De verkar liksom alltid heja på varandra. Så jag vet inte om de har kanske begravt det på det sättet. Men jag hade velat se en rematch mot dem faktiskt. För nu efter att Machete har utvecklats som fan nu. Han har blivit djur. Och Wish Adesanya, jag vet inte om han är duktig nu eller... Från vad jag har hört så finns det lite planer med stora organisationer just nu. Jag får inte säga någonting, men jag tror tyvärr han kan lämna Sverige. Aha, okej. Så för att fightas. Så också av den anledningen tror jag inte riktigt att det blir av. Det är fakt, men en match mellan dem hade varit riktigt bra att se. Alltså vet du vad jag hade varit intresserad av också? Machete mot han finnen Edvard Valls som knockade Fernando Flores i Battle of Botnia. Oj. Det hade varit en riktigt fet match. 2 intensiva killar med mycket power. Det hade varit riktigt fett. Jag tycker nu All-Star borde hämta fighters från Norden istället av Guatemala och Brasil och såna. För de fighter, de kommer från Brasil och såna. De är helt så... De är offline alltså. Det är inga... Mike, har du fått betalt för att säga detta? Har Zlatko kommit med pengar för att få dig att säga detta?
Fuck Zlatko mannen. Jag känner inte ens han. Fuck han. Nej, jag har inte fått någonting betalat. Jag bara pratar av min lilla... Alltså jag och Allstar, vi är bra vänner. Alltså. Jag är vän med Momo, jag är vän med alla. Så det är inget emot dem. Alltså. Det är bara en, liksom, vad jag tycker personlighet. Liksom. Det är min åsikt. Liksom. Jag tycker att de borde hämta fighters som är lite så tuffa. De Brasil, de vill komma hit till Sverige för att se Sverige. Kanske haka på någon svensk blondin på Arlanda och få hennes nummer och sen bli kär i henne och sen bor i Sverige. Jag tror inte de är här för att fighta. För jag träffar dem ofta i hotellen och sånt. De är för snälla. Jag tror de fightas på sådana små organisationer där i deras land som inte är jätte in i fighting, fattar du? Det kan vara 1 eller 2 av 100 som är jätteduktiga, men de kommer inte hit och fightas, fattar du? Så har du någon gång sett de här brassarna allihopa vinner? Nej. Det var undantaget ikväll, eller i helgen var mot Svanne. Ja, exakt. Och alla andra förlorade. Och sen den helgen, den gala med mig och G Facundo också, det var många brassar. De förlorade allihopa också, förutom 1 eller 2 som vann. Fattar du? Ja, jag tror typ Elmir förlorade väl. Ja, Elmir. Och sen alla andra också förlorade. Han som körde med Bernardo Sopai förlorade. Han som körde med Bilal Tipsai förlorade. Alltså det är något annat. Alltså. Jag tycker, men en grej som AFN gjorde som var riktigt fett i helgen, det var att de sålde fullsatt. Hela arenan var fullt. Alltså. Atmosfären var... Jag var på FCR. Alltså FCR sålde inte ens 15% av det AFN gjorde. 15% gjorde de nog, men alltså, ingen snack om saken. Alltså, AFN de sålde mer än FCR, de sålde mer än Muay Thai for Life. Exakt. Alltså hatten av till det. Det var väldigt imponerande och det talar ju tydligt språk. Ja, det var fullt satt. Alltså. Men det är självklart. Liam Pitts, Magic Mike, Manchetti. Det var många stora namn i korten. De största namnen. Så exakt. Så det måste kunna. Men FCR, det var inte så många stora namn, bara Gifa. Eller om vi ser influencer Gifa, Alex. Inget mer. Sen så var det liksom Theodor Berggren, Mohammadi som är super stora i MMA-världen, men kanske inte lite utanför på samma sätt. Så. Nej, men jag tyckte AFN gjorde jättebra. VIP-bordarna, alla var fulla. Ringside, det var full. Alla bak fram, det var full. Om du kollar på där ut en ingång, det var full. Folk stod på kö. Jag gillar det med ståplats också. Och jag tror att det är någonting som jag kommer föreslå i alla fall på Muay Thai for Life nästa gång vi är där. Att är ståplats lite billigare biljetter så kan man fylla den delen också. Exakt. Det var jättenice atmosfär. De gjorde bra intrar till folk, till fighter. När Blåhörna vann så lysade blå mot... Ja, jag gillade det också. Ja. Och när röd vann så lysade det mot dem. Det var skitroligt, riktigt bra. Stream, jag vet inte vad hände med streamen. Folk klagade att streamen var lite så... Alltså det var många som sa att det inte ens gick att se på. Och jag såg lite på sociala medier, folk hade fotat deras tv. Så typ. Ja, men ni som inte kunde kolla på stream, fucking nästa gång kom bara och kolla på plats. Det är bättre. Ja, men alla bor inte i Stockholm. Och liksom. Ja, jag fattar. Men en hel... Det som du åker på Antons konsert, du åker 3 dagar innan för att komma till Antons konsert. Du kan också åka på FN-gala. Boka en fucking flyg till Stockholm, eller tåg till Stockholm, eller ta bilen med grabbarna, boys, och komma till Stockholm. Men det var ju fullt också, så det måste ju finnas en stream för de som inte kan se det. Om du bor uppe i Luleå, jag fattar att det kanske blir liksom lite mäckigt att ta sig ner. Av den anledningen så, alltså streamen måste ju funka. Liksom. Det är så du säljer din produkt internationellt också. Det är sant. Det är jättesynd att det inte funkade bra. Men AFN, jag säger det med full mun, kommer vara den största organisationen i hela Sverige. Kanske hela Norden inom kort. Den är riktigt stort nu. Den har slagit jättebra. Vi väntar på mer och mer av AFN.
Alltså det är så imponerande bara för att han har gjort på så kort tid. Precis. Alltså jag minns typ första galan liksom, som var på Training Center. Och sen utveckling som har gått sedan dess. Det är så imponerande. Och Faktiskt. jag tvivlar inte på att de kommer gå väldigt långt. Ja. Väldigt, väldigt roligt, väldigt bra. De utvecklar hela tiden. Det är skitbra. Det är bara det med fighting. De måste kunna hämta mer tuffa fighter till sina fighter liksom, från klubben. Det måste vara mer tuffa fighter till dem. Och ja, det var det. Har du något mer att säga? Jag tänker vi kan ta lite snabbt UFC-snack som kommer nu i helgen och sen så har jag jobbiga frågor till dig. Okej. Nu i helgen live från Abu Dhabi så är det UFC 308 där vi kommer att se 2 riktigt stora matcher och vi börjar med main eventet Ilia Topuria mot Max Holloway. Mike, detta är en av de bästa matcherna man kan göra i UFCs fjärdeviktsdivision. Den gamla mästaren mot den nya mästaren. Topuria mot Holloway. Mike, vem har du och varför? Alltså den här matchen är riktigt bra match. Den är 50-50 för först, Max Holloway har aldrig blivit liksom knockad i hela sin karriär. Bara domslut och submissions. Exakt, han har aldrig blivit avslutad liksom KO. Nej, precis. Aldrig knockad. Ja. Jag tror aldrig han ens har blivit sänkt. Nej, han har för bra käk. Sån Hawaii-käk. Yep. Och Topuria, han har blivit sänkt någon gång. När han körde mot Albert, han från England. Ja, glömt hans namn just nu, men ja. Sen, det var värt att nämna, det var en match som Topuria tog på typ 2 veckor. Och han gick upp en viktklass. Ja, men det spelar ingen roll. Han fick en spark, han gick ner, han blev testad. Så det bevisar att han kan gå ner. Ja. Vad skulle jag säga? Båda är boxare. Båda är bra på boxning. Båda gillar helst då. Tror du de kommer göra den här peka i mitten och sen bara stå och bang? En grej som Max är jätteduktig på. Han använder schack mot motståndare. Mot sina motståndare. Han brukar använda schack. Liksom han tar dem till det djupaste vattnet. Ja. Alltså jag tycker Max Holloway är som absolut farligast i typ 4:e och 5:e ronden. Exakt. Han tar dem till det djupaste vattnet. Och sen, sakta men säkert, du ser han blir vass och vass ju mer runder går. Och det är farligt för Topuria. Och han har bättre kondition än Topuria. Ja, jag tror också det. Men Topuria är han har bra kraft. Jag skulle säga han har lite mer power, ja. Ja, lite mer power. Så om han träffar Max bra, jag tror han får Max att somna. Alltså det är många som har snackat också om att Max har varit med i många krig. Många 5-rondare. 5 ronder mot Dustin Poirier. Gick nästan 5 hela ronder mot Justin Gaethje. 5 ronder mot Volkanovski. 3 gånger. Liksom det är det, han har tagit mycket skada. Och även om jag tycker att han inte visar så mycket av den skadan, förr eller senare så hinner det ikapp alla. Liksom, man är bara en människa. Och även de som man såg ha typ, han kommer aldrig bli knockad, hans käk är helt fantastisk. Folk sa det om Chuck Liddell. Och sen vad hände? Han bara blev knockad. Tony Ferguson, folk trodde det inte gick att knocka honom. Och sen såg vi vad som hände där med han och hans karriär. Så nu tror jag inte att liksom Holloway är i den nivån som dem. Men ja, även om hjärtat säger Holloway så tror jag faktiskt på Topuria. Och sen co-main event, säkert den matchen som våra tittare ser fram emot mest. Robert Whittaker mot Khamzat Chimaev. 5 ronder mellan. Jag tar Robert Whittaker direkt. Jag gillar inte Khamzat Chimaev först. Yes. Andra, jag tycker att Robert Whittaker är jätteduktig, jättetuff motståndare för Khamzat Chimaev. Khamzat Chimaev är mycket explosiv. Han är one round man. Han börjar första rundan allt han kan. Andra runda, om du överlever till 3:e runda eller 4:e runda, då avslutar han efteråt. För då blir han för trött
Och då tappar han liksom fokus och sånt. Då sågs Vi har man, aldrig sett han gå till alltså, mer än 3 ronder också. ja, men tredje rundan med Gilbert Burns, han var helt slut. Han var helt Usman slut. också. Ja, med Kamaru Usman också. Tredje rundan så var han helt knasig. Men det är kanske för han tränade i Sverige. Man vet aldrig. Alltså, olika träningsformer, olika upplägg kan ju påverka en prestation. Så ja, men det är sagt, hans fighting-stil, som du säger, den är så explosiv att man kan inte hålla det i tempot i 5 ronder. Medan vi har sett Whittaker gå 5 ronder mot de bästa. Mot Joel Romero, mot Israel Adesanya. Exakt, jag ville säga det. Joel Romero är brottare i grunden. Och Whittaker kunde stoppa han. Liksom hans närtagning. Han kunde stoppa han. Han körde 2 gånger mot honom. Han kunde avsluta han. Så jag tror han kommer kunna avsluta Khamzat Chimaev. Jag tror att de 2 första ronderna så är jag en stor fördel till Khamzat. Första andra ronden, om det tar slut då så är det nog för att Khamzat har ground and poundat. Ja, exakt. Så... Om det går förbi det, då tror jag att det kan bli antingen ett sånt riktigt krig som det blev mot Burns, eller så kan det bli så att Whittaker faktiskt tar det. Han såg fantastisk ut mot Ikram Aliskerov också senast. Alltså, han såg så bra ut. Ja, men vet du, men Whittaker, han är duktig på något sätt. Men ibland också han kan vara dålig. Alltså, du vet, ingen fighter är perfekt. Även de bästa fightersarna kan se lite dåliga ut ibland. Liksom det, typ Khabib, hade han jättebra striking? Nej. Så liksom, ingen kan vara perfekt. Ja. Är det någonting annat du vill snacka om på UFC-kortet? Shara Bullet? Jag gillar Shara Bullet faktiskt. Jag tycker han är väldigt duktig Han kille. ser ut som en Mortal Kombat-karaktär. Alltså. Han är jätteduktig. Han är karaktär. Han är fucking karaktär. Ja. Han är jätteduktig. Men det är synd att han är jättedålig grapplar. Eller han har ingen grappling liksom. Ja. Det första... Men han är bra på att undvika marken ändå. Alltså... Du såg när hans sista motstånd tog han ner han på marken och sen började han armbåga. Ja, alltså de armbågarna var sjuka. Han är väldigt duktig. Sen han möter en jättestark brottare nu i Armen Petrosyan som... det är svårt att se bra ut mot Petrosyan. Så alltså, det är ett bra test. Jag tror absolut det blir Shara Bullets tuffaste match hittills. Ja, exakt. Så han måste kunna bara liksom kriga igenom det. Okej, då har vi kommit till sista delen av showen här av Fight Talk. Som såklart är jobbiga frågor med Wendel Martinez. Mike kommer nu få ett par jobbiga frågor. Han är fri att inte svara på dem om han vill. Men gör han det så finns det lite straff. Okej, Mike. Av alla dina motståndare som du har mött i MMA, vem hade du helst dansat som slow dance med? Bikuapa. Okej. Hade du hellre flyttat till Stockholm eller varenda brud du pratar med kan endast prata danska? Varannan brud kan danska. Jag kan danska också. Kan du danska? Okej. Säg någonting på danska. Kan du inte svenska eller? Det är danska ju inte. Vad säger juryn om den? Okej, nästa fråga. Vad kom först, kycklingen eller ägget? Vad kom först, kycklingen eller ägget? Ägget. Men vad var det som lade ägget? Ja, men den kom först. Ägget kom från ingenstans. Ägget kom från ingenstans? Ja, Big Bang. Och sen kom den lite kyckling. Sen började den producera mer och mer. Okej. Jag kan köpa det. Hade du hellre sålt crack till barn eller tagit heroin en gång i månaden? Sålt crack till barn. Va, bror? Hur kan du...
För fan ska jag ta heroin för mig själv? Aldrig. För du gör det för barnens skull så att de inte ska... Jag skiter i dem alltså. Vem hade vunnit i en MMA-match? Momo eller Malik? 100% Malik. Jaså? Ja, Malik hade strypt ihjäl Momo direkt. Han är bra grappler, va? Jag tror Malik hade vunnit. Vilken av dina motståndare tycker du är snyggast? Island Boy. Island Boy. Gifa Kundo. Han har ett fint ansikte, det får man säga. Nästa fråga. Hade du hellre bara gått på alla 4? Liksom, du får aldrig ställa dig upp. Du måste gå typ på alla 4. Eller fått HIV. För vadå? HIV. Vad är HIV? Det är det som händer innan AIDS. Men man kan stanna det innan det blir AIDS. Men vad är HIV? Okej, jag hade fått HIV. Jaså? Du hade tagit det? Okej. Nästa fråga. Aldrig mer använda en mobil. Eller varje gång du använder en mobil så spelas porr i bakgrunden. Men varför? Jag kan spela porr bara direkt. Ja, men alltså tänk, du är hemma hos din mamma, din mobil ringer, svarar du, det är porr igång. Jag använder porr. Jaså? Du klarar dig inte utan mobilen? Ja, nej, jag klarar... Mike, vad hade din mamma sagt? Jag vet, jag hade lagt något till hennes öra så inte hon hör. Okej. Nästa fråga. Är det någon som knackar? Bror, ring Leif, mannen. Han sover, va? Ja? Okej. Vad är den minsta summan pengar jag kan betala dig för att hångla med DJ, vår producent? Minsta? Ja, vad är den minsta summan du hade tagit för att göra det? 22 000. 22 000? Nej, det är görbart. Det är görbart. Nej, det var... Vi kan vända på frågan. DJ, vad är den minsta summan jag kan ge dig? Shoutout på Snapchat, ey! Bara så ni vet, det kommer ändras till OnlyFans efter detta. Ja, Mike, du klarar det galant för att det finns ingenting du inte vågar säga och det är därför vi älskar dig. För att du har inget filter. Liksom. Det är det som är så fantastiskt. Och då har vi kommit till slutstationen. Det blev nog ett ganska långt avsnitt. Vi hade mycket att säga om AFN och sådär och sen lite UFC-instick också. Men som vanligt, härligt att sitta här och kackla lite MMA med dig. Tack så mycket, tack. Det var väldigt roligt avsnitt tycker jag. Vi har kommit tillbaka efter de senaste avsnitten. Vi var borta, vi är från Malmö. Studio finns i Stockholm. Och vi vägrar flytta hit. Exakt, vi vägrar flytta hit. Plus jag hade träningskamp, jag hade match. Jag är klar nu. Så vill ni se mig slåss på MTFL? Eller? Säg till om ni vill. Så allihopa, tack så mycket för att ni kollar på dagens avsnitt. Nu har vi kommit till slutsats. Om ni vill kolla och se mer, in på Spotify, ge oss 5 stjärnor, dela alla avsnitt med alla ni känner, mormor, farfar, allihopa. Och in på YouTube, like och subscribe. Like och subscribe. Och eller subscribe på Supersport TV, eller? Supersport. Och vi ses i nästa avsnitt. Adios! Ciao!